Hej allihopa, hoppas ni mår bra. Hoppas ni får roligt på operativsystemen idag. Hej och välkomna till den här lektionen om minne. Vi har ju pratat förra gången om några grunder om minne. Vad som menas med fysiska adresser och virtuella adresser, swapping och paging. Och idag så ska vi fortsätta med strategier för att hantera minne i datorn. Och det vi ska titta på idag, det är inte egentligen det man använder normalt. Sitter man med sin vanliga Windows-dator eller Linux-dator eller Mac eller vad det nu man har. Så vad den använder är något som kallas demand paging med virtuellt minne uppdelat i sidor. Det ska vi prata om i nästa lektion. Det vi ska prata om idag är några andra metoder som är enklare och äldre. Och det är inte så mycket för att de faktiskt används nu mer annat i kanske viss specialhårdvara. Utan det är för att vi ska förstå vilka problem som demand paging sen verkligen löser. Vi ska titta på tre olika sätt att hantera minnet. Och det allra enklaste, ett enda program, inga virtuella adresser eller någonting. Det andra som vi ska titta på, det är om man har flera program som fortfarande har fysiska adresser, inte några virtuella. Och det tredje, flera program med virtuella adresser som man kan flytta runt. Om vi börjar då med det allra enklaste så ska jag rita upp det. Ja, här har vi minnet i datorn. Från adress 0 till var nu maxadressen är här nere. Och då är det helt enkelt så att vi använder minnet till programmet. Det kan vara så att operativsystemet får en liten del av minnet som är reserverat för operativsystemet. Programmet som man kör, ett program i taget, laddas in här. Jag skriver programmet. Och hela programmet här, hela processen man ska köra, har ju då ett kontinuerligt sammanhängande minne här. Och kompilatorn som kompilerar koden kan generera fysiska adresser från 0 och upp till vad nu som är maxen. Och har vi till exempel 64 kilobyte så kan det till exempel vara så att OS:et har 16 kilobyte eller något, en fjärdedel av minnesutrymmet. Och man kan ha lite minnesskydd här. Det är ingenting som hindrar att man när det vanliga programmet kör i user mode, att den bara får komma åt de här första 48 kilobyte. Man kan ha en koll som helt enkelt kollar för varje minnesaccess. Är det mer än 48k, ja, då genererar vi ett avbrott av något slag. Och det där vill vi ju förstås göra i hårdvara, för det skulle bli väldigt långsamt om varje minnesaccess, säg hämta data från den här platsen i minnet, om varje sån minnesaccess skulle köra flera instruktioner för att kolla om det var en tillåten minnesadress. Det skulle bli väldigt långsamt. Det skulle bli många gånger långsammare än annars. Så att hårdvaran helt enkelt kollar det. Och det är ju inte så svårt att kolla det i hårdvara. Om man tittar på minnesadressen. 64 kilobyte, ja, då är det 16 bitar i minnesadressen. Och så kollar vi de olika trådarna här som strömmen kommer på. Säg att en etta betyder ström, eller etta lagras som ström och en nolla lagras som ingen ström. Och det här är den mest signifikanta biten här. Och om vi då tittar på hur man kodar adresser över 48k, ja, då är ju båda de här högsta bitarna 1. Så att då gör man någon form av AND-grind här. Det vill säga om båda bitarna är 1. Inkopplat direkt på minnesbussen, på sladdarna som sitter här. Så när den upptäcker att bägge är höga, ja, då har vi varit där i minnet som är reserverat för operativsystemet. Och så drar vi den sladden till lämpligt ställe i processen där vi genererar avbrott. Så det är ingen mjukvara inblandad, utan det här sker samtidigt som man försöker accessa minnet. Och ger ingen fördröjning. Förrän det förstås blir ett avbrott, då blir det ju lång fördröjning. Nästa variant som vi ska titta på är att man kan ha flera program igång samtidigt. Så då tar vi och kastar bort den här bilden.
Och rita minnesrymden en gång till från 0 till vad nu max är. Och så tänker man sig då att varje process som ska köras får ett minnesutrymme här. Från en startadress till en slutadress. Och det här är då process 1 till exempel. Och har vi en process 2 så kan den ha sin startadress och sin slutadress och så vidare. På det här viset så kan vi ha flera processer i minnet samtidigt. Det blir ju lite krångligare för man måste ändra adresserna i programmet. Det går inte att säga att nu hämtar vi minne på adress eller innehållet på adress 17 i minnet, för att det är inte säkert att det är där vi har våra data. Så att när programmet startar så kan man göra som så att det man kallar laddaren som laddar in det i minnet, att den ändrar de adresser som finns. Det blir lite mer komplicerat att kolla att man håller sig inom tillåtna gränser, för vi måste jämföra med startadressen och slutadressen. Går fortfarande att göra i hårdvara så att det inte blir någon fördröjning, att man måste kolla varje adress med instruktioner. Det går ju fortfarande att göra i hårdvara, men det blir som sagt lite mer komplicerad hårdvara för det. Nackdelar med det här, ja, det är ju att ska man flytta runt processer så blir det jobbigt. Säg till exempel att P1 behöver mer minne. Ja, hur gör vi det då? Ja, det går ju inte. För att P2 ligger efteråt, så att då skulle man behöva flytta den till ett annat ställe. Och då kommer vi in på hur man vill göra det istället. För att flytta en körande process och byta alla dess adresser, det är väldigt besvärligt. För till exempel, det ligger värdet 17 i ett register eller i en variabel. Ja, är det så att det refererar till minnesadress 17 som jag ska ändra då till den nya adressen som jag har flyttat hela processen till? Eller är det så att det betyder att det är 17 bilar i databasen så att det inte ska ändras till något annat? Det är väldigt svårt att göra med en körande process. Och då kommer ju det här med virtuellt minne. Så låt oss titta på en lösning med virtuellt minne istället. Där har vi minnet igen. Och det vi pratar om nu är ju fysiskt minne. Det här är de riktiga minnesadresser som datorn har. Nu jobbar vi med virtuella adresser. Här har jag process 1, 0 till vad den nu har för maxvärden. Och då råkar det vara så att den har jag placerat här i det fysiska minnet. Så här är process 1. Och vi kommer ihåg från förra lektionen att då måste man ju ha översättning här, så att man översätter minnesadress 17 här till vad det nu är för plats som den här har hamnat på fysiskt. Om vi har startadressen här så kan vi göra den här översättningen ganska enkelt. Säg att vi har startadressen i ett register, ja, då är det bara att lägga ihop, att addera ihop den virtuella minnesadressen med startadressen. Och det går att göra snabbt i hårdvara. Har jag en process till, process 2 här, med 0 till max, ja, då kan jag lägga den någon annanstans i minnet här, där till exempel. Och nu så kan jag ganska enkelt flytta processer. Säg till exempel att processen 2 behöver växa, den vill bli så här stor. Och tänker oss, då får den inte riktigt plats här. Så att det vi får göra då är att ta bort den härifrån och flytta den hit till början då. Så att här har vi process 2 nu, den är hela det där. Och vi kan flytta runt saker lite hur som helst. Till exempel när vi, som sagt tidigare, swappar ut saker på disk. När minnet, det fysiska minnet, inte räcker till alla processer, ja, då kan vi flytta ut en hel process, lagra dess data på sekundärminne och sen när den ska köra vidare så kan vi läsa in det igen. Men som vi sa då, det är ju ganska långsamt. En nackdel till med det här, det är att vi har en del hål i minnet här. Där har vi numera ett hål och där har vi numera ett hål. Säg att det kommer en process 3 nu som ska in här. Process 3, och vi ser om vi tittar på bilden här att den är lite för stor för att få plats där i det där hålet och där i det hålet. Så att om den ska få plats, ja, då måste vi till exempel ta hela process
1 här och flytta den hit upp med en ganska kladdig bild. Men ni förstår att jag har ett antal lediga platser i minnet, men jag har inte tillräckligt med sammanhängande minne för att få plats med det här process 3. Och då måste jag flytta runt eller kompaktera som man säger. Och det är ju superlångsamt, för det innebär att vi ska hålla på och flytta runt hela processer i minnet. En annan sak som är ett problem, det är förstås att bara hitta lediga platser och välja vilken vi ska använda. Även om jag har en lite mindre process. Låt oss göra den så där stor. Den heter P4. Ja, var ska vi lägga den någonstans? Ja, vi har ett antal hål här i minnet. Så där får den kanske inte plats. Då måste jag leta reda på ett hål där den får plats. Och har jag flera olika ställen där den skulle få plats, ja, hur ska jag välja då? Ska jag ta den första jag hittar? Ska jag ta den plats som där den passar bäst? Det som man brukar kalla best fit, det vill säga det minsta möjliga stället. Tanken är ju då att har jag ett tomt utrymme, ja, då blir det bara lite skräp kvar efteråt här. Eller ska jag ta det sämsta, det som kallas worst fit, det största blocket där jag kan få plats med den här processen. För att då blir det visserligen mera tomt minne efteråt, men kanske så mycket att det får plats mer. Eller vad ska jag göra för någonting? Så att bara att hitta rätt plats är ju en del jobb. Och det här med att det blir en massa tomrum i minnet, det kallar vi fragmentering. Vi känner igen det från fragmentering på disk också. Man defragmenterar sin disk. Det är samma princip där, att det blir, man har ett antal filer på disken och så har vi ett antal tomrum mellan dem, eller kanske när man har tagit bort en fil och så vidare. Och då gäller det att hitta plats och lägga nya filer på. Men det här var alltså lite äldre och inte det man egentligen använder, utan vi använder paging. För att det vi har gjort här är ju att hela processen är i ett sammanhängande, hela processen minne är ett sammanhängande minnesutrymme. Och ska man flytta runt processen, ja, då måste man flytta hela minnesinnehållet. Och det blir, som vi har sagt, ganska ineffektivt. Det är enkelt att göra i hårdvaran, så att man behöver inte så mycket hårdvara för att göra översättning. Det var ju bara, om vi har virtuella minnesadresser, så är det bara att addera startadressen. Det är förhållandevis lätt att kolla i hårdvara att man inte är utanför sitt tilldelade område. Men det vi vill göra är att använda sidindelat minne, paging, och det ska vi titta på i nästa lektion.